no sign, show me where to go. But far away, I can see the city lights. And I get there if I have to walk all night. And I've been waiting, waiting for so long now. And it looks like this is my time to shine. It's unbelievable. Vi har den där stora syran du har där ute, färgglada Molly. Och hon kör ju med de där starka känslorna. Hon har väldigt, väldigt tydlig röst. Väldigt tydligt ID i sin röst. Och så kommer du in i alla fall och då har vi en riktig kraftmotor. Här har vi Lisa. Hon går in och bara blåser av scenen. Jag lämnar över till svenska folket och bestämmer där i en smakfråga. Ring och rösta på de här två underbara tjejerna som ni tycker allra bäst om. För ni kommer båda ha lysande karriärer, det lovar jag dig. Tack så mycket. Du har bara utvecklats vecka efter vecka. Och det är på grund av såna guldkorn som du är. Därför sitter jag i den här juryn. Det är ett nöje att få åka ut och turné och hitta såna som dig. Tack så mycket. Ja, jag vill bara säga en kort grej. Vilket jobb du och din sångcoach har gjort. Alltså. Vilken resa. Jag hänger gärna på ett par stationer. Och Idol är det ju inte omval. Så att det gäller att rösta kväll.